Okej, och nu är klockan ett, så nu kör vi igång, för vi har mycket att prata om idag. Så jag vill hälsa er alla varmt välkomna till det här användarforumet i nyttokalkyler. Jag heter Amanda Sundberg och jag jobbar på Inera och har hand om det här användarforumet. Och idag har vi en jätterolig agenda, för vi har representanter från Västra Götalandsregionen med oss som ska berätta om dels om en nyttokalkyl som ni har gjort, men också om hur ni jobbar för att använda nyttokalkylerna för att faktiskt förverkliga de nyttor som man kan identifiera genom nyttokalkylen. Så det ska bli jätteroligt att lyssna på er. Men innan jag lämnar över till er, jag ska visa agendan här, så kommer jag ge en kort introduktion till användarforumet för er som är nya och er som vill fräscha upp minnet. Och jag tror att några av er som är här har hört den här introduktionen många gånger, så ni kan ju kanske vill fylla på kaffekoppen eller något första 5 minuterna. Och sen lämnar jag över till Västra Götalandsregionen som har delat upp sitt pass i 2 delar. Först för att berätta om en nyttokalkyl som de har gjort och sen om hur ni arbetar med nyttorealisering. Alltså för att förverkliga de här nyttorna då. Så det ska bli jättekul. Jag börjar med den här introduktionen till nyttokalkyler och användarforumet. Det första jag vill säga är vad Inera är. Det är där jag jobbar. Inera är kommunernas och regionernas digitaliseringsbolag som har som uppdrag att utveckla välfärden. Så vi är ett bolag som ägs till hälften av SKR och till hälften av regioner och kommuner. Och vår kärnverksamhet är att göra olika typer av digitala tjänster som 1177 eller digital infrastruktur på olika sätt. Vi har många olika tjänster. Men vi har också det här materialet kring nyttokalkyler för att stödja digitaliseringen. För det behövs ju mer än tekniken för att lyckas med nyttorna. Så vad är då en nyttokalkyl? I Ineras modell för nyttokalkyler så menar vi att en nyttokalkyl är någonting där vi beskriver alla nyttor och kostnader som vi förväntar oss från en förändring, oavsett vilken typ av nytta eller kostnad det är. Så det kan ju till exempel vara en nytta som är finansiell, som är liksom rena pengar. Men det kan också handla om att man frigör resurser som man kan omfördela, en omfördelningsnytta. Men det kan också vara kvalitet, alltså då menar vi alla typer av mjukare värden som kanske är svåra att värdera i pengar, men som vi tycker är värdefulla. Det kan vara ökad trygghet eller bättre hälsa eller någonting annat. Och sen har vi också miljö- och klimatnyttor och kostnader. Så vi vill ju fånga in allt oavsett vad det är för typ. Och sen så kan vi värdera några av de här i pengar, oftast inte alla. Utan oftast är det finansiella och omfördelningsnyttor och kostnader som vi sätter pengar på. Så leveransen från nyttokalkylen blir dels en beskrivning av alla nyttor och kostnader. Men också några som är öppna metodstöd som ni hittar genom att googla till exempel nyttokalkyl. Och så kan ni klicka er fram till vårt öppna metodstöd. Där har vi ett stöd med 9 steg som man kan följa för att systematiskt ta fram en nyttokalkyl. Och vi har olika mallar som stödjer arbetet. Vi har också filmer som visar hur man kan göra vissa moment. Och så har vi det här användarforumet som vi är på idag. Och där öppna metodstödet är gratis. Sen har vi också en digital utbildning som vårt systerbolag Adda har tagit fram. Och den här utbildningen kan man köpa via Adda. Och den är helt digital, man går den i sin egen takt, man har ett arbetshäfte som man kan jobba i parallellt. Det finns ett diskussionsforum och när man har gått klart utbildningen så har man möjlighet att boka personlig rådgivning om man vill ha hjälp med en nyttokalkyl som man jobbar med. Det här användarforumet som vi är på idag, det har som syfte att vi ska kunna dela erfarenheter med varandra, nätverka och stödja varandra över organisationsgränser, förbättra och utveckla den här modellen för nyttokalkyler och lära oss tillsammans. Och jag brukar fråga er lite med jämna mellanrum vad ni vill använda forumet till. Och här har jag samlat om det ni har sagt då i olika teman. Och flera av de här temana har vi rört vid, men inte alla. Och idag så kommer vi titta på fler exempel. Det har ni, många av er efterfrågat att fler ska visa upp hur de gör. Och det har vi ju idag med Västra Götalandsregionen. Men vi kommer också beröra det här som ni har efterfrågat, hur börjar man använda det i organisationen? Hur säljer man in det till ledningen? Hur kopplar man nyttokalkylen till portföljstyrning och verksamhetsstyrning? Och det tror jag att vi kommer in på lite grann här idag.
Tidigare användarforum hittar ni på metodstödet. Ibland finns det inspelningar och ibland bildspel. Så ni kan gå in där och kika om ni vill se vad vi har gjort tidigare. Och vi spelar in idag också. Så det kommer ligga uppe efteråt. Och det sista jag vill säga innan jag lämnar över till Västra Götalandsregionen är att jag kommer skicka ut en enkät till er som är anmälda som deltagare i juni. Och vi gjorde en likadan förra året. Och där kommer vi ställa frågor om hur ni använder nyttokalkyler och vilka effekter ni upplever från användandet om ni har använt dem. Och det här är för att kunna följa hur väl vårt material stödjer er i det här. Så ni får en länk från mig via e-post. Ni får hemskt gärna gå in och svara på enkäten. Det är en 6-7 frågor. Det tar inte så lång tid. Och så kommer jag presentera resultaten för er i höst och lägga upp dem så att alla kan ta del av dem. Det var min introduktion och nu lämnar jag över till er i Västra Götalandsregionen.